Det är torsdag den 1 augusti och vi har en helt otrolig dag framför oss. Välkomna till Versailles. Här kommer det svenska hopplandslaget kliva in i lagtävlingen om bara ett par timmar. Men vi har ju lite övriga höjdpunkter i övrigt. Såklart måste vi ju börja med onsdagens stora höjdpunkt. Sara Sjöström tog skrällartat, får vi väl ändå beteckna det, sitt andra OS-guld i karriären när hon satte övriga världseliten på plats i 100 meter frisim. Trots att det är en distans hon inte ens skulle simma för en månad sedan var hon bara bäst i bassängen i La Défense Arena. Hatten av Sara Sjöström! Dessutom måste vi ju nämna Truls Mörigårds bragdartade onsdag då han framförallt slog ut den kinesiska världsettan Wang i 16-delsfinal. Han fortsatte av bara farten att slå ut taiwanesiska Cao i åttondelen och nu väntar kvartsfinal mot Egypten Assar. När ni ser det här då är Perseus Karlström förhoppningsvis snart på väg i mål i 20 km gång. Alex Norén och Ludvig Åberg de slår ut första golfrundan från klockan 9. Sveriges damer ska ta sig an Sydkorea i handbollen. Vi har 50 meter fritt med Björn Seliger som vi kommer få träffa om en liten stund. Och nere i Marseille då har vi firman Netzler Bobek som förhoppningsvis tar bra placeringar i medaljracen. Och så ikväll 17.00 ska firma Åman Helvig stänga gruppspelet i beachvolley när man tar sig an det italienska paret. När vi på Sweden Arena för ett par dagar sedan träffade det svenska hopplandslaget så förstår man verkligen hur otroligt stora de är. Det slogs rekord i antal journalister där och vice statsminister Ebba Busch minglade på och såg ut att njuta ordentligt. Och det var verkligen ett hopplandslag som utstrålade tillförsikt inför OS. Regerande olympiska mästare, kommer det med en extra press? Både och skulle jag säga. Det kommer ju såklart... Såklart gör det att vi sätter ribban högt eftersom vi har tagit OS-guld och jag har två individuella silvermedaljer med mig. Så kan man ju inte ha som mål att ta brons. Hur skulle du kategorisera det svenska laget som snabbt eller tekniskt skickligt? Både och. Vilka är tuffast emot? Ja, det är väldigt många. Det är ju 10 i final och jag tror någonstans runt 8 lag kan vinna det. Inför ett OS går det att liksom... formtoppa hopphästar? Ja, det är ju det vi alltid försöker göra till stora tävlingar. Sen är det ju också den svåraste uppgift vi har. Nu har vi alla hästar som vi har jobbat med länge. Vi känner dem väl, så ju längre man jobbar med en häst, ju bättre lär man känna, ju mer vet man hur man ska kunna då formtoppa. Så det får verkligen hoppas att jag lyckas med det nu. Ett av de lite mer okända namnen kanske i den svenska simtruppen, det är Björn Seliger. Och 11.00 då dyker han ner i simarenan. Det är försök på 50 fritt och när vi träffade Björn så måste vi ändå säga att han såg positivt på utmaningen men förstår att konkurrensen är tuff. Absolut, jag var i final på VM och nu kommer det några extra som inte var med på VM. Så då ligger jag absolut 10 ungefär i startlistan. Så finalet har på 8, det hade varit så bra. Däremot så kunde du kanske bjuda tittarna på ett bra spel som vinnare 100 frisim. Du hade inte favoriten på Svenska Spel som vinnare utan en annan. Caleb Russell från USA. Vann OS 2021, haft lite tufft både mentalt och... lite runt omsimningen och kommit tillbaka nu. Inte varit i samma form, men han blir bättre för varje tävling. Så jag tror på den här mannen. Det blev ju förlust mot det som sagt luriga katariska beachvolleyparet för firma Åman Helvig. Och nu så har man väl satt sig i en situation där det med största sannolikhet kommer krävas seger i kväll på Eiffel Tower Stadium mot det italienska paret. Och ska man leva upp till favoritskapet
då bör det ju bara bli seger så att man tar sig till att börja med till slutspelet. Det var allt härifrån Versailles för den här morgonen. Nu håller vi tummarna 11.00 för våra två, kanske framförallt våra fyrbenta vänner, att hopplandslaget inleder den här tävlingen på bästa sätt. Imorgon fredag 14.00, då är det läge att åka tillbaka hit, för med största sannolikhet kommer ju Sverige vara med och slåss om medaljer även detta OS. Glöm inte gilla, prenumerera och kommentera vad ni vill se mer av, och så ses vi imorgon igen i Vakna med OS.